Förmiddag i P1, fredag. Det är ett väldigt dramatiskt uttryck det där på min start. Men jag tycker nog att man kan säga en del till den som vill se vad man vill med den här listan. I Förmiddag i P1s nya serie hör du människorna bakom brotten, polisen och folk på gatan, vad de har att säga om brott och straff, kriminalitet och hederlighet i Sverige idag. Programmet börjar 7:15.